Hej guys, hallå! Okej, nu kör vi med del två av Another One Bites the Dust. Det är kort, det är ganska kort. Så vi har lärt oss already, redan, den första delen som låter så här. Så nu går vi till nästa delen och jag ville säga så. Ni kan se att den här gitarren är lite olika från min annan gitarr. Så jag tänkte att det skulle vara lite kul att få se några andra instrument. Och jag tänker om att göra en annan video när jag visar några andra instrument och jag har några andra coola musiksaker som jag kan visa. Men okej, nu kör vi. Så, finger 1, vänster hand. Band 2, sträng 6. Vi kommer att spela på band 2. Då band 5. Då band 7. Så, i den här delen vi spelar bara de tre banden. 2, 5 och 7. Så ta ett ögonblick och sätt dig bekväm. Om ni kan sitta någonstans var kanske en liten stol, en plats var dina fötter kan ta på grunden så att ni kan ha gitarren mot kroppen så här istället för så här. Ibland är det lite svårare att spela gitarr så här. Så ta din tid, var bekväm, ta en paus till videon om det behövs. Så vi börjar vid band 2 och rytm går så här. 1, 2, 3, 4, 2, en gång till. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 5, 5, 5, 2, 2, 5, 5, 7. Långsammare, vi tar det långsammare. Lite långsammare tror jag. Ta din tid. Bara försök att gå från 2 till 5 till 7. 2, 5, 7. Och kom ihåg att använda de dots up here. 2, 5, 7. Lite snabbare. 2, 2, 5, 5, 5, 2, 2, 5, 5, 7. Och ni kan, om ni bara säger orden, ni kan tänka. Om det är för snabbt att spela, ni kan tänka. 2, 2, 5, 5, 5, 2, 2, 5, 5, 7. Det är bra för
det är ett bra sätt på att memorisera låten. Så en annan video kommer var vi kombinerar både delarna, men jag kan spela genom hela saken en gång. Så det låter så här. Det första delen vi spelar 3 gånger. Då kommer andra delen bara en gång. Så. Vi ses snart.